hoppa på. Men det vet du, grabben. Att... Det är 40 miljarder olika tandvårdsprodukter här som bara kaosar. Vi ska ju spola av det här. Ja, men det är inte mitt problem. Du ser vad bilar. Det är en trippelbokning. Men... Först tvättar man. Och sen... Det är någon så här hejkon bacon falang de har kallat in. Liksom. Alltså, vad är ni för jävla tomtar? Alltså, jag vet inte hur du... Nej, jobbar. Men jag är ju ingen tandvårdsexpert sådär. Men man känner igen ett dåligt jobb när man ser det. Här kommer en munskön! Munskön! Vänta nu! Vill du få ordning på din tandvård? Kom in så hjälper vi dig.